Hej och välkomna till dagens video. Idag tänkte jag göra en Q&A. Ni har svarat på jättemånga frågor. Ni har ställt många frågor. Och idag tänkte jag besvara dem. Ifall ni gillar Q&A så tryck gärna på tummen upp. Och glöm inte, om ni är nya, glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att gilla. Vi sätter väl igång med första frågan. Befinner du dig just nu? Jag är hemma. Ja, I am home. Vad ska man göra när man är heartbroken? När man är heartbroken så ska man lyssna på good times music. Alltså musik man gillar. Och kan typ wipa sönder. Och vara med vänner och familj, de man gillar att vara med. You know. Nej, men att vara mycket med vänner och familj. Och lyssna på bra musik, kanske kolla på någon bra serie. Gör något man tycker är kul. Resa till exempel. Inte för att man kanske kan göra det just nu. Men lite... Gör det man tycker är kul. Och ja. Så, yes. Hur i... får man en kille? Hur gör folk? Jag vet faktiskt inte. Det bara händer när det händer. Alltså... Var dig själv. Och så... Om ni gillar varandra så händer det bara. Men det viktigaste är att man är sig själv. Tips på middag. Det beror ju på vad man gillar att äta. Men skryta. Hamburgare. Pizza. Ugnspannkaka. Ja, när börjar bondesöka från i år? I alla fall på hösten någon gång. Och när börjar PH? Alltså Paradise Hotel. Det har premiär på Viaplay och Viafri den 21 september. Så den 21 september har PO Paradise Hotel sin premiär. För er som gillar att kolla på sånt. Är det godaste respektive äckligaste du har druckit alkoholmässigt? Det måste nog vara vin. Alltså... Det är äckligt, men ändå gott. Alltså, äckligt, fast gott. Testa snus eller börja röka? I don't know. Nej, men jag vet faktiskt inte. Vad är din bästa raggningsreplik? typ, vad gör du? Jag vet inte. Jag har en raggningsreplik. Är du som så betalt? Betala första dejten eller tycker du att den andra ska göra det? Jag tycker man ska dela på det. Alltså om jag till exempel betalar först dejten så kan han ju betala andra. Vem går ens på dejt och kallar det för dejt? Jag vet faktiskt inte. I don't know. Har du någonsin haft ett benbrott? Nej. Jag har aldrig brutit något och aldrig haft ett benbrott, så nej. Vad skulle du vilja göra i framtiden? Oh my god, den här frågan är så stor för mig. Jag tar ju studenten i sommar. Jag är nog lättare med att ta studenten. Ja, men i alla fall. Jag har ju YouTube för en kul sak, liksom. Jag gillar att redigera, göra videos och... allt möjligt. Och jag skulle vilja antagligen jobba på kafé eller starta ett eget kafé. Så. För att jag gillar baka, jag gillar service och bemötande. Alltså, ja. Du har om tatueringar. Ja. Fast jag vet inte om jag själv skulle vilja skaffa en. Men jag gillar tatueringar. Har du ett dyrt plagg? I så fall vad? Jag antar att det är mina Adidas saker eller min C
klavikline. Om du är glad eller om det är min klavikline CKHD. Jag tror det är mest min CKHD faktiskt. Faktiskt. Se om tjej eller kille skvallrar mest enligt dig. Oj. Jag tycker tjejer skvallrar mest än killar. Alltså det är min åsikt. Hur ska jag vinna någons hjärta? Var bara dig själv och om den personen inte vill ha dig så kasta den. Vad tycker du är viktig egenskap hos en person? Snäll. Rolig. Och bryr sig om andra människor. Det var allt för den här videon idag. Hoppas ni får en bra dag. Och att vi ses i nästa video. Glöm inte att prenumerera. Gilla. Så hörs vi i nästa video. Hej då.